Hur kommer det sig att vi är här, Ulf, egentligen? Ja, det är ju en dröm att få vara här. Verkligen. Det är helt fantastiskt. Ja. Jag har i flera år sagt till mig själv, lovat mig själv att jag ska lära mig vågsurfa. Men det har liksom aldrig blivit av, så att det var ju en fantastisk möjlighet. Innan jag åkte hit så har jag kanske surfat 10 dagar i mitt liv. Och så om man tittar lite på sig själv i backspegeln så hade man kanske... skulle tränat lite mer take-offs. För det är, ibland ropar man verkligen på mamma när de här monstervågorna kommer. Det är ju så läskigt. Mamma, mamma, mamma! Och så dyker man och så kommer nästa. Boom! Det är skitjobbigt. Men nu börjar den komma. Tidigare har jag bara hållit på med kitesurfing och windsurfing. Och sista åren så har det endast varit windsurfing. Jag har inga erfarenheter av vågsurfing whatsoever. Utan det här är, jag kom hit i princip som nybörjare. I 1 september började jag träna för den här resan. Då gick jag till simstadion och så började jag kråla. Då klarade jag 25 meter utan att bli trött. Sen har jag lagt 10-11 dagar där. Och sen har jag suppat lite grann och paddlat på en sup. Inställningen ärligt talat var faktiskt, hur svårt kan det vara? Men jävlar vad fel man hade. Det är galet svårt. Och det är verkligen så man får hålla i hatten ibland. Alltså det som har varit så häftigt här är att det började bra. Liten snäll våg och sen vart det ju stort direkt. Så man fick kämpa. Men inne i min kropp så har hela tiden sett framför mig och har känslan för hur det ska vara. Ta vågen på riktigt, inte bara åka med. Och igår fick jag den känslan, ställde upp brädan på kant, trycker upp. Ah, yes, där satt den. Fy fan vad gött det var. När vi landade här den 23 september och hoppade i vattnet på, eller när jag hoppade i vattnet på långvården och den vickade fram och tillbaka, då undrade jag så här, vad ska det verkligen vara så här? Men så var det lyssna, titta, paddla. Försöka fundera ut hur man skulle ta vågen. Hur katten ska man lägga sig? Hur ska man ligga? Hur ska man tajma? Alltihopa. Tips och råd haglade överallt. Jag har aldrig paddlat så mycket med mina armar i alla fall. Sen på eftermiddagen den 25 september på Riptide. Så kom jag upp på brädan på riktigt och åkte iväg första gången. Det är liksom en bock i min kalender där. Sen har det gått bra. Det har gått riktigt bra. Ge och ta. Timingen, paddlingen. Kommit upp. Fått känslan. Det är kul med surfing. Riktigt kul med surfing. Jag vill inte åka hem!